Ja, det där var fint, Mikael och Annette. Det här var rock'n'roll. Ja, det stämmer det. Och det skiljer sig från bugg som man är van att se ute på dansstället. Ja, det gör det. Det finns ju en hel del akrobatik med här och så går det lite fortare också. Det är ju den tävlingsform som finns, som man tävlar internationellt. Annette, du får vara väldigt mycket i luften. Ja, rock'n'rollen bygger till 50% på akrobatik och kast. Så det är en hel del. Och nu ska ni visa några grundläggande kast och lyft. Jag tänkte skulle visa lite hur man kan börja i de lägre klasserna och sen bygga på lite svårare och svårare. Så först får vi se vad då? Ja, tre kombinationer på ett armlyft helt enkelt. Väldigt grundläggande figur. Och sen hur det här lyftet ser ut när man dansar med den? Precis, med dans också. Ja, det där, det var enkla lyft. Inte så jobbigt för dig, Annette. Nej, inte speciellt jobbigt. Men desto mer arbetsamt för dig. Ja, lite grann kanske. Ingen större fara. Hur mycket tränar ni? Ja, 6-7 dagar i veckan ungefär brukar vi träna. Och vad gör ni då? Ja, det är dansteknik. 4 dagar, sen styrketräning och kondition. Är det inte farligt? Händer det inte att du slår det? Nej, ja, det har väl hänt. Men det har berott på att man själv har varit klantig eller trött eller man har gjort någonting dumt. Normalt sett så tränar man under så säkra former så att det ska inte hända något. Det vi ska se nu, det är volter. Ja, det är några olika varianter på det temat här. Dödskast, en babyvolt och en hållen salto ska det bli. Är det farligt? Nej, jag håller i hela tiden så att det är ingen fara. Det gick ju bra det där. Vad var det som fick er att börja med rock'n'roll? Ja, jag var nere faktiskt på en buggkurs och sen såg jag en häftig akrobatisk figur. Delaney heter den, jag kommer visa den senare. Och sen var jag helt fast för det. Och du, Annette? Jag har varit övertalad att börja. Det är väldigt jobbigt, ni är anfådda nu. Ja, det frestar på lite grann. Det gör det. Tränar ni kondition någonting? Ja, vi kör en hel del, det blir det. 2-3 dagar i veckan, men det är ju en utpräglad tekniksport ändå, så att det är mycket teknik också. Och nu ska vi avslutningsvis få se frivolt och någonting som du kallar Delaine. Ja, precis. Det var det kastet som jag fastnade för. Så ska vi se vad ni tycker. Delaine, du snurrar alltså med Annette runt halsen. Ja, hon gör en skruv också för varje varv. Ska vi. Så det är en tekniskt ganska svår. Lycka till nu då. Tack.